Så, då ska jag ta och köra ner traktorn och köra ner till Ängeåken. Så, ta och kör på. Så då har traktorn nedkörd. Så nu ska vi ta oss och testa slaghammen. Så vi tar oss och kör på. Så då ska vi börja med solcellsdel, jag vet inte vilken det är, 4 eller 3 eller 5, jag kommer inte riktigt ihåg, vi får se. Men det blir nästa del med solcellsmontering. Ja. Så vi får se om det funkar att göra ett hål, eller ja, vi ska göra många hål, men vi kan ju börja med ett och se om det funkar som vi har tänkt. Ja, det märker vi väl. Annars har vi gjort allt i onödan. Men även om ni har gjort det i onödan så vet ni hur man monterar hammerhydraulik i alla fall. Precis, på en åkerman. Men det är klart att det går att använda den till något annat kanske. Då jag har ingen aning, vi får se. Men jag hoppas att det ska funka i alla fall. Det märker vi väl. Ja, så vi testar och börjar och gör ett hål så vi ser då. Ja. Bra. Det syns som att det blir ett hål. Ska jag mäta upp dit? Vi är nästan uppe på 850. Så, det verkar ju funka. Vi ska se. Nu ser man inte ner kanske så bra där, men det blir ett hål. Det har inte rasat igen i alla fall. Det blir lite ojämnt eller ovalt, men det får man bry upp bara. Vi kan ju hjälpas åt att sätta i det. Jag vill inte att det ska rasa igen. Jag ska bara mäta en gång. Om jag börjar på. Jag vill inte ha ner dem max 80. Det kanske är lite onödigt också. Det borde där läcka för... Vad är 80 stycket? Det är 80, det går ju upp lite här, men vad kan man säga, 75 då eller något.
Det tycker jag känns i alla fall som att det räcker gott och väl. Det kanske är nästan på gränsen till för djupt dock. Men den går ju, även om man kommer lite snett nu, så går ju den att vri lite som man vill här för att få det rätt. Och så får vi, jag vet inte, fylla i sand eller makadam eller... Jag ser ingen anledning varför man ska behöva gjuta igen där, för jag menar, fyller man i det, det kommer ju, det är ju en liten fot på det, så det kommer väl inte komma upp, misstänker jag. Eller vad tror du, Björn? Ja, det känns som att det inte kommer upp. Nu går det att dra upp dem väldigt högt och justera dem också, så det är ju lite smidigt på det sättet. Så att, jag vet inte, vi får göra alla hål och sätta i dem här, och sen får man börja lägga emellan ett stag och sen de här reglarna vi har pratat om då. Så får vi se hur det blir. Ja. Vi kommer att möta många hinder. Det kommer ju en stor sten där, men den verkar flytta ut på sig, så att, det var ju skönt det då. Så, vad är det han skriver? Sluta gräv och börja skruva, men vi får lägga till börja hamra istället då, eller? Ja. Ja. Ja, ja, men gött, vi kör på. Japp. Så, vi får skära om stämpeln i botten lite. Det var ju lite onödigt extra jobb, eller ja, typiskt då, förklart. Men det räcker ju ändå, för det här hålet vi har slått ner med den här hydraulhammaren, det verkar bli väldigt hårt ner i där, så att den här botten som är där, det blir ju svårt att trycka ner den vidare liksom, så jag tror inte att det är några problem, utan då slipper vi dra ner någon jord i hålet, alltså så lägger sig i botten, så det blir lättare att få ner dem helt enkelt. Vad har du att säga om det nu? Jo, det är lite tråkigt att man får göra, men det går nog smidigt med plasman, vi har ju testat lite, det verkar funka, så att... Ja, jag körde på lite så, ja, det blir nog bra. Ja. Här har vi testat med några olika dimensioner bara hur vi ville ha det, men vi kom fram till att den här blev bra, om det var 90, var det 90 någonting eller? Ja, det blir 90, ja 90 det blir det typ. Ja, perfekt. Så nu vill jag till så att jag har en liten arbetsstation här. Ja. Så han plockar långa och korta och så delar han upp dem bara för vi kommer behöva långa och korta, misstänker jag, där uppe då, så vi tar lite av varje. Vi hade ingen tom back med, så slipper vi hålla på att tömma och krångla för att lägga kort och långa. Så vi har testat att snurra röret på gafflarna som man skär i ett, men det blir för krångligt. Mm. Vi skulle ha haft en sån här svets, vad heter det, lägeställare. Ja, här och bara lagt upp den på så snurrat i den farten med en fotpedal, det hade varit skitsmidigt. Mm. Det hade varit smidigt. Men vi får tillverka en sån eller få tag i den sån någon gång. Ja. Känner du lukten sen så måste du ställa dit fläkten, för du kommer åt skithålet annars. Ja, det var det att den här hamnade här, så det är viktigt att jag ska ställa den. Nej, men då får du hitta på något. Ja. Antingen bakom dig eller bara så att du får någonting, så att du inte får en, ja, du inte andas in skiten. Men nu såg jag att det blåste däråt som ja, tur är. Ja, det känns som du har gjort det hittills. Så du får koll på det, du får inte andas in den här skiten. Ja, nej nej. Ja, ska vi köra? Ja. Nu blåser det nästan på dig lite hur som helst. Okej. Okay. Så får vi inte ha det. Nej, nej. Okej. Okay. Utan du måste ha det i fläcken. Ja. För det är alldeles för mycket galv att skära ja, ut. Ja, ja, jag får ställa lite mer. Ja.
Så vi tar och gör ett lite färg på det här spettet, för bara för att det är roligt så ska man inte behöva köra ner hela, för det blir ju jättelångt ner. Om vi kör 80, det är ju rätt så långt, så kan man stanna lite innan, men absolut inte längre än det där. Vi körde ju typ dit. Nej, det på först. Inte. Nej, det var ju 70 någonting. Vi kör 80 där då, märk där. Märk lite runt om, jag ser inte det på den sidan. Ja, vi vill se när det funkar. Så då, då kör vi upp. Japp. Mäta från det här. Vad är det vi ska göra? Vi gör punkter. Ja, varför ska vi sätta det här på? Jag vill bara veta hur vi tänker. Jag tänker som du har lärt mig. Du skyller inte på mig. Det är som han filmar. Även om du ska filma där nere så ställer han den och så blir han upp den. Så han kan stå liksom så. Och kolla i kameran. Det gäller att vara med liksom. Det är därför jag har han så att han kan böja sig för mig. Så han är egentligen, jag är den böjda han. Så du är inte så färdlös alltså? Nej, du sa ju att du är böjda han. Ja. Färdlös. Precis, det är bara för att du har böjt av och sen så länge. Ja, håll där nu. Som han och jag samtalen står jag i vägen med grönan. Det är klart att
Så vi har, jag tror vi ger om lite här. Vi höll på att fippla så sist när vi gjorde de här. Jag stod på sne så här när vi slog ner dem. Så nu ska jag stå med så att det måttet bara kan ändras, inte så här. Så vi spände en lina också för vi mätte efter måttbandet sist. Och när det blåser det tar tag i det så att vi får helt enkelt göra om så att vi får det lite. Jag tror att vi får det bättre då. För det stämmer inte så bra annars. Vi kör på. Ja.